Tjena, Patrik Buller här igen. Idag ska vi ta och dyka ut i Åby. I Skiren. Det är jättefint vatten här. Se om vi kan hitta något fränt på botten och förmodligen skräp. Väldigt populärt ställe att bada på här. Så förhoppningsvis finns något coolt. Thank you.
Så, nu har jag dykt en bra stund. Tyvärr så har jag bara hittat väldigt massa skräp på botten idag. Inget annat faktiskt. Tyvärr. Jag ska dyka en liten stund till idag. Vädret börjar bli lite molnigt. Så det blir, man ser inte så jättebra i vattnet. Annars är det väldigt klart. Sett lite fiskar, inget annat än det. Ja. En fin sjö annars.